Men någonting hände. Ett mörker drog in. Ett mord skedde. Tjenare bad boys, tjenare cool girls. Hoppas allt är bra. Jag har precis kommit fram till att lära dig och bestämt mig för att exposa Disney. Jag drar igång direkt och börjar med ett tips från Jonas från Kammarkillarna. På Jonas initiativ så drar jag nu och besöker den konstgjorda Disneystaden Celebration. Så nu har jag kommit fram till Downtown Celebration, staden som Disney grundade på mitten av 90-talet. Så vad var då tanken med Celebration? Varför ville Disney ha det här? Jo, det sägs att Walt Disney själv hade en vision om det perfekta samhället med små kärnfamiljer med mamma, pappa, barn och kanske en pojke och en flicka och en liten kristen familj som gick i kyrkan på söndagar. Här skulle alla bo i små perfekta hus och på trädgården skulle Piff och Puff kunna leka i fred. Perfekta Walt Disney-villan. Celebration skulle bli förebilden av samhället. Man byggde upp stan i mitten av 90-talet. Folk började flytta in och allting var frid och fröjd. Men någonting hände. Ett mörker drog in. Ett mord skedde. Ett självmord. Flera av husen började läcka in vatten och det började mörkna. Leenden byttes ut mot sammanbitna allvarsamma blickar. What do you want? Visionen om att folk inte längre skulle behöva låsa dörren började naggas i kanten. Istället så började vaktbolagen lysa med sin närvaro. Skratten tystnade. Fjärilarna försvann. Celebration hade förändrats. Ekorrarna ersattes av oändligt mycket risigare djur. I used to live in this town and I go to the school, so. Yeah, we go to the school here, so. Like everyone knows everybody really, but yeah. It's a lot of drama. Yeah. What kind of drama is that? Like complete families will get involved and everyone It's just like really preppy, but like it's like called the Celebration Back Porch on Facebook where everyone talks crap about everyone else. I'd say they're more act-friendly just like and then they're not. Preppy white people that don't like to be bothered. So how do you think Celebration was before, do you know? I don't know. It's like a new town basically. My brother's girlfriend's family was originally like they built one of the houses here that they live in. And like when it first started, I heard it was like everyone was super nice to each other, and then it just as generations money changes went on, people. Just, yeah, it is a very rich area. Yeah. Okay. Thank you, guys. Thank you. You're have a great so day. So welcome. Take care. Wait. What's your like YouTube so I can like look you up later? Så sammanfattning av del 1. Celebration är en väldigt speciell plats. Folk som bodde här gick samman och stämde Disney för lite oklara anledningar. Men bland annat för att de här husen inte hade någon vidare kvalitet utan att det kändes som att hela stan var ett fuskbygge. En ganska symbolisk stämning. Stan är ett fuskbygge. Smaka på den. Caféer och butiker fick stänga. Folk höll sig mest hemma. Det var del 1 av dagens knäck. Nu kommer del 2. Det är Niklas som undrar, Disney World, hur är det egentligen? Är det så bra som de säger? Det ska jag ta reda på. Så, shubangalo! Första iakttagelsen. Det är ett väldigt projekt att ens bara få parkera här. Det är ju, jag vet inte, tusentals bilar. Insane! Vilken infrastruktur alltså. Herregud. Till Disney World. Tänkte jag skulle börja med att nämna ett litet nederlag.
eller ett bakslag, kalla det vad du vill. Och det är att det är rätt kallt idag i Orlando. Det var det första. Det andra är att rätt mycket kids här. De har en tendens att vilja slänga sig in i kameran, vilket suger lite gammal. inte helt nöjd med den situationen. Känner du busken? Nästan helt vanlig buske här. Lite spinnad bara, men övrigt helt normalt. Vad fan är det som sker? Det här är det sjukaste. Vad är det som händer nu? Nu ballar det ur! Det är nog inte riktigt gjort för en ensam seglare. Det här, det tror jag verkligen inte. Det känns kanske lite mer anpassat för barn. Generellt så är det väl så att om man älskar Disney väldigt mycket, då är det här himmelriket. Om man hatar Disney så är det här ingenting att ha. Så enkelt är det. Nu är ju jag själv här. Jag kan rekommendera att ha någon form av sällskap. Det är lite weird och tråkigt att vara ensam. Det är dåligt. Det är riktigt dåligt. Ja, det är så ber här. Uff, pinsamt. Det är fett pinsamt att gå runt här. Det är också det att folk frågar mig, vad har du för username på YouTube? Och eftersom att jag är då världens mest okända YouTuber, så blir det väldigt skämmigt att säga min username, för då blir jag så orolig att de ska kolla upp mig. Och så ser de att jag har sjukt få följare. Det är botten. Så att jag har hittat ett fake-användarnamn som jag kan säga Crack My Cool Boy. Och så drar någon lång sifferkombination. Det funkar rätt bra. Crack My Cool Boy 355-4278. Och sen ska jag bara snabbt irra därifrån. För det är också något sjukt med att inte svara på den här frågan. Jag skulle nog kunna ranka det här som ett av de sämsta besöken på Disney World i mänsklighetens historia. Eventuellt. I tjej, någon lär jag dött här. Den känns tung. Den är svårslagen. Ett av de sämre besöken idag som någon har gjort på Disney World. Hör du Niklas? Är detta något att ha? Jag vet inte, fadern och sonen och heliga andan om jag ska vara ärlig. Jo, men vad fan, det är nog svinkult där. Det är nog jätteroligt säkert. Jag hade inte tänkt åka så mycket, men en grej i alla fall. Jag hade tänkt åka den här jävla Space Mountain. 105 minuters väntetid. Fy fan i helvetet. Oh, vilken skit. Vilken jävla botten. Ju mer jag går runt här i kaoset så känner jag mig verkligen som en Lone Ranger. Det hade varit typ med en kompanjon. Så kändes det inte som att man var här och filmade småbarn. Den är tuff. Den är inte kul där. Hur ser det ut här då? Väldigt fint. Ser ut som en Disneyvärld. Disney World, hence the name. Nej, men det är fräckt här faktiskt. Om man kan sitt lilla Disney så är det jättekul att gå runt här såklart. Jag kan ha hittat den minst populära attraktionen. Och jag funderar på om det eventuellt är The Counting House här bakom. Det är inte så där jättelång kö till räknehuset. Jag måste gå på en. Det är intressant hur många amerikaner det är som åker i sån här vanlig permobil. Det är verkligen merparten av människor skulle jag säga. Nej, inte merparten. Kraftig krydd. Kraftig överdrift. Men en stor grupp, oftast överviktiga amerikaner, åker gärna i sån där el-trehjuling. El-trehjuling. Permobil. Jag har varit på Universal Studios en gång tidigare på Island of Adventures. Det är ju fetare alltså. Det rekommenderar jag mer. Cool eyewears, bro. Sen hade jag ett litet scoop önskat av Erfa, och det var att ta reda på lite det här med prisbilden, varför det är så dyrt och så. För en familj med två vuxna och två barn, bara inträde, inga så här fastpass eller någonting. Inträde till alla de här Disneyparkerna man vill ju gå på allihop. Om man kommer hit, då kostar det $790, så cirka 7,500, det är oändligt dyrt. Varför det är så dyrt, den frågan är väl helt enkelt besvarad i och med att det här är så påkostat, så maxat, så det är helt otroligt. Och de tar väl så höga priser för att de kan folk betala det. Det är fortfarande svin mycket folk här, skitlånga köer. Så de kramar nu ut varenda liten dollar de kan få av besökarna. Vad var det för jävla absurd grej? Någon familj som har betalt massa pengar för att få åka en stor bil och så ska alla vinka på dem. Det är ju helt sjukt.
Det kanske är där jag bara avrunda hela det här knäcket. Jag tackar från Orlando och Disney World. Kommer det här gå och klippa den här skiten? Det är fan oklart. Måste jag dra och käka, svinhungrig också. Man boys, cool girls, stay true. Sköt om er, ses snart.